clown, clown. Jag gillar clowner. Clown, clown. Clown, clown, clown. Clown. Clown, clown, clown. Clown, clown. Clown, clown, clown. Titta. Clown. En clown håller den där ballongen. Så titta här nu. Hur det låter. Så låter det när en clown håller en ballong. Titta här nu. Jag sparkar på clownen och clownens ballong. Den här kommer att vara från ledsen. Sluta. Lopporten. Habala mandar du bara gud gud. Habala du gud gud gud. Habala du gud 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 gud. Habala du gud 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 gud. Köper nere Mari upp till där. Aj, upp till där i mer. Jag vet inte. Upp till när det kyla. Jag vet inte. Alla till när det går till kutika eller djupa. Alla Mari. Hajpa. Alla Mari djupa. Mal küçük hadi gidi açıları kutu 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 açıları gari açı gari mele açı gari bari ay açı gari mal mal küçük hadi gidi açıları kutu bari tura aman amalor mari amalor mari şimala mandır çıkar amalar muri açı. Obaları küçük hali. Çamaları küçük hali küçük küçük. Hali çöpaları çömeri. Tüçü dağrı bari. Hali dağrı küçük küçük hali. Mali çöpaları küçük hali. Haber dağrı bari. Hali dağrı. Haber dağrı klav.